20 305 bestäm derivatan av. Vi har här då a. F av x är lika med 4. Och det här derivatan är seriöst direkt med den 0. Men jag ska förklara lite för er som har inte kollat mina genomgångar. Så har jag, om jag går här då, har jag f av x är lika med egentligen den här. Jag har fortfarande x, men det är upphöjt till 0. Blir det. Så om vi använder den här definitionen då, så får jag f prim av x är lika med 4, alltså k-värde, multiplicerar den där konstanten, men det är ju inte k-värde, multiplicerar med n, vårt n just nu är 0. Multiplicerar med x upphöjt till 0, så tar jag med 1. Så det spelar ingen roll vad är det för värde. Vad är det för värde? Ni har 0 som är multiplikand. Så det här fortfarande är 0. Ska vi titta på b. En annan penna så att det spelar ingen roll om de är nära varandra. B. F av x är lika med 4x. 4x. När den säger ingenting så exponenten är 1. Så f prim av x är lika med f prim x är 4. Konstanten multiplicerar med 1. Exponenten multiplicerar med x upphöjt till 1. Så tar jag med 1. Så får vi 4 bara. Den här blir 1. Därför att x upphöjt till 0 blir 1. Så vi har 4. Då ser C är f av x är lika med negativ 2x är därmed 1. Så f prim av f prim x är lika med negativ 2. Multiplicerar exponenten just nu. Så har vi x 1 multiplicerar x upphöjt till 1 så tar jag med 1. Och den här vet ni redan att det blir 0. Så jag ska inte skriva den här. Så här är jag negativ 2 bara. Den här blir 1. D. Ja, det är där f av x är lika med 2x subtraherar med 1. Det är ingen betydelse just nu. Den här har ingen betydelse så har vi bara 2 också. Exakt samma som i C. Minus 1 blir 0. Så det är bara 2.